Okej, mina vänner, då har vi kommit ut till Åhléns City, Stockholm för att predika Herrens ord, och vi ber för att människor ska vända om och ta emot budskapet, förlossningen från mörkret in i ljus, in i relationen med vår Herre och Frälsare Jesus Kristus. Amen. Mina vänner, hörs det bra? Eller är det för högt? Är okej? Okej, fantastiskt. Idag, mina älskade, vill jag dela med er och berätta om den ofattbara, obeskrivliga, ovillkorliga kärlek. För det finns en ofattbar kärlek som var och en av oss behöver. Nu kan det vara så att du tror på det, eller så tror du inte på det. Men oavsett om du tror på det eller inte, eller om du har inte fått ta emot det, så vill jag bara säga till dig idag, min vän, det finns en kärlek som kan förvandla hela ditt hjärta. Det finns en ovillkorlig kärlek som kan befria dig, som kan förvandla dig, som kan göra av dig en ny skapelse. Och denna kärleken, det står om detta bara i Bibeln. Oavsett vad det finns för kärlek i världen och vad man kan påstå att detta är kärlek, så Guds kärlek överträffar allt som kallar sig kärlek. För kärleken som kommer från Gud, den är ovillkorlig, obegränsad, gränslös alltså. Den har inga mått, eftersom att Gud är oändlig och obegränsad. Den är oföränderlig, den är evig, och den upphör aldrig, denna kärleken. Denna kärleken kan förvandla hela ditt hjärta. Den kan läka alla dina sår. Denna kärleken kan upprätta dig helt och hållet. Den kan befria dig från djävulen och från besatthet av onda andar och från slaveriet av synd och skam. Den kan ge dig ett nytt hjärta och ett nytt liv och en ny tankesätt. Denna kärleken, mina älskade, är Jesus Kristus. Det står om hans kärlek i Bibeln. För i Bibeln du får se och du kan läsa bara om den kärlek som har uppenbarat sig för oss. Och det står om detta i 5:8 i Romarbrevet. Gud bevisar sin kärlek för oss. Bevisar. Så det finns en bevis för hans kärlek. Det står, medan vi ännu är syndare, Kristus dog för oss. Och det står också i 3:16 i Johannes evangelium. Det står så här: så älskade Gud världen att han utgav sin enfödda son. Offrande. Kärlek som offrar allt. Han utgav sin enfödda son så att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Och Jesus säger själv: jag ger mig själv till lösen. För vem? För var och en av oss. För alla vi har syndat emot Gud. Och det finns ett pris man måste betala. Om du och jag betalar priset för våra synder, vi kommer att hamna i evig eld. Men om vi tar emot denna ofattbara kärleken som Gud bevisar genom korset för oss, när han kommer i människoform och bär på sig världens synd, han tar alla våra synder, skam på sig själv, han tar vår börda, vår förbannelse. Nu kan du säga så här: jag vill inte ha den kärleken. Absolut, du har fri vilja att avvisa den, men du avvisar du Gud själv som är kärlek. För Gud är kärlek, och han visar sin kärlek genom korset. Utan Gud och hans kärlek som han uppenbarar genom korset, det finns ingen förlåtelse för dig. Det finns ingen befrielse. Det finns bara en rättvis dom som kommer att falla över dig på domedagen, och du kan du gå förlorad i evighetens evighet. Inte för att Gud inte vill ha dig, utan för att du själv väljer att avvisa honom. Men Bibeln säger: idag är frälsningens dag, om ni hör Herrens röst, förhär den till era hjärta, mina vänner. Jesus sa så här i Bibeln:
när han skulle ge sina lärjungar budet. Han sa, ett nytt bud jag ger er. Att ni ska älska varandra så som jag har älskat er ska ni älska varandra. Om ni har kärlek till varandra så ska alla förstå att ni är mina lärjungar. Vet du vilken kärlek det här är? Så som jag har älskat er, säger Herren. Hur mycket har Jesus Kristus älskat oss? Så mycket som han har gjort på korset. Johannes säger i brevet, så som han gav sitt liv för oss är vi skyldiga att ge våra liv för våra bröder. Så denna kärleken, den är ofattbar. Den är förbi allt vad du kan föreställa dig och tänka dig. För oavsett hur mycket du hör om Guds kärlek eller du läser om Guds kärlek, det är skillnad när du tar emot den. Det är skillnad när du tar emot den. För Bibeln säger också i kapitel 5, vers 5 i Romarbrevet, hoppet förgås inte, för att Guds kärlek har utgjutit sig i våra hjärtan genom den heliga ande som jag har fått. För Guds heliga ande, när den kommer över dig, den befriar dig helt och hållet från allt som binder dig. Guds heliga ande, när den kommer över dig, om du vänder om från dina synder och bekänner att Jesus är Herren och tar emot vad han har gjort för dig på korset, att han har tagit dina och mina synder, att han har dött för oss, uppstått på den tredje dagen, om du bekänner med din mun att Jesus är Herren och tror av hela ditt hjärta att han har uppstått från de döda på tredje dagen, du skulle bli fri, bli frälst, och du kan ta emot Guds ofattbara kärlek som kan göra allting nytt i ditt liv, som kan befria dig, min vän. Han kan förvandla dig. Han kan läka alla dina sår. Han kan bryta ner varenda kedja och böja från ditt liv. Jesus sa, se, jag gör allting nytt. För var och en som tar emot honom, han gör allting nytt. För var och en som kommer till honom, han avvisar inte. Han älskar dig, min vän. Han älskar dig och han vill ha dig. Han vill ha gemenskap med dig. Han vill inte att du ska gå förlorad. Människorna kan lura dig. Och dina känslor och alla andra, inklusive dig själv, du kan bedra dig själv. Men Gud kan du inte bedra. Jesus har kommit för att vi ska få liv och liv överflöd. Att avvisa honom, det är att säga till Gud, jag vill hamna i evig eld. Att avvisa Jesus Kristus och hans kors och hans herrdöme, det är att öppna en grop, alltså att öppna ett hål på marken och begrava sig själv. Det är att förbereda sig själv till att hamna i helvetet. Och Gud vill inte att du ska hamna i helvetet. Därför gick han till korset för din skull och för min skull. Han vill ge dig förlåtelse och nåd och barmhärtighet. Han vill ge dig liv och liv överflöd och mening och målet med livet. Han vill ge dig din sanna identitet som du har tappat på grund av dina synder mot Gud. För alla har gått miste om hans härlighet och syndat emot honom. Vem är honom? Gud. Och Herren som har uppenbarat denna kärleken på korset, det står ännu djupare om hans ofattbara kärlek i kapitel 13 i första Korintierbrevet som jag kommer att dela med er. Ni som säger att ni är goda och gör goda handlingar, lyssna noga nu vad Bibeln säger för dem som inte har Kristi kärlek. För dem som inte har Kristi kärlek. Bibeln säger så här i kapitel 13 i första Korintierbrevet. Du som går runt och säger jag är god och jag har kärlek. Lyssna du som inte har Kristi kärlek. Oavsett vad du har, hur det kommer inte hjälpa dig. Det står så här från vers 1. Om jag talar både människors och änglarnas språk men inte har kärlek, är jag bara ekande brons eller en skällande cymbal? Om jag har profetisk gåva och vet alla hemligheter och har all kunskap, om jag har all tro så jag kan flytta berg men inte har kärlek, är jag ingenting. Och om jag delar ut allt jag äger och om jag offrar min kropp till att brännas men inte har kärlek, så vinner jag ingenting. Här när man menar har jag inte kärlek, det betyder jag har inte Jesu kärlek. Ni som går runt och säger jag är god, jag gör goda handlingar och jag hjälper en av andra. Tänk efter, min vän. Tänk efter innan det blir sent. Och det står så här vidare i vers 4. Kärleken avundas inte. Den skryter inte. Den är inte uppblåst. Den beter sig inte illa. Den söker inte sitt. Den brusar inte upp. Den tänker inte på det onda. Den glädjer sig inte över orätten.
men den gläds med sanningen. Allt bär den, allt tror den, allt hoppas den, allt uthärdar den. Kärleken upphör aldrig, men profetia ska försvinna. Tungomålen ska tystna och kunskapen försvinna. Vi förstår till en del, profeterar till en del. Men när den fullkomliga kommer, alltså Jesus Kristus, alla är till honom, han är den enda som är fullkomlig, ska det som är en del försvinna. Det som är till en del försvinna. När jag var barn talade jag som ett barn. Tänkte jag som ett barn och förstod som ett barn. Medan jag blivit vuxen har jag lagt bort det barnsliga. Nu ser vi en gåtfull spegelbild, men då ska vi se ansikte mot ansikte. Nu förstår jag bara en del, men då ska jag känna fullkomligt så som jag själv blivit fullkomligt känt. Så består nu tro, hopp och kärlek, dessa tre, och störst av dem är kärleken. Amen. Varför är störst av dem är kärleken? Det är på grund av kärlek vi tror på Herren, på grund av hans kärlek till oss vi tror på honom. Och ingenting kan ta bort oss från han. För det står också i Bibeln, vem kan skilja oss från Guds kärlek? Om du vill läsa mer om detta, det står i Romarbrevet kapitel 8. Ingen hunger, ingen nöd, ingen ångest, ingen död, ingenting, ingen förföljelse skulle skilja oss från Kristi kärlek, alla rätt honom. Så min vän, idag jag vill bara säga till dig, du som hör mig, att denna största kärleken som Gud har, du kan få den. Guds kärlek är inte religion. Vi tror inte på religioner, det är djävulens påhitt. Om vi skulle sätta vår tro på religioner, det betyder att det finns gudar. Vi tror inte att det finns gudar. Det finns bara en sann levande Gud, all ära till honom. Han kom i människoform för mer än 2000 år sedan och uppenbarade sin kärlek genom korset. Han krossade döden och Satan och syndens makt. Och han är en segrande Gud. Det finns ingen annan Gud än Jesus Kristus. Alla andra gudar som kallar sig gudar är onda andar. De kan inte frälsa, de kan inte ge dig en trygghet inombord över var du ska hamna exakt efter döden. Om du ska hamna i himmelriket eller helvete, det kan bara Jesus Kristus göra. Jesus Kristus är den enda som kan med sin kärlek, om du tar emot honom, rädda dig, befria dig och lösa dig helt och hållet från mörkret. Han är den enda som kan förlåta dina synder. Om du tar emot Jesus Kristus och hans ofattbara kärlek och förlåtelse som han uppenbarar på korset, då kommer du vinna din själ. Du kommer vinna allt som du har gått miste om. Men utan Jesus du är förlorad. Utan Jesus du kan hamna i evig eld. Utan Jesus du är vilsen. För Jesus sa i Bibeln, vad hjälper en människa om hon vinner hela världen men hon förlorar sin själ? Och vad kan en människa ge till lösen för sin själ? Det kan du läsa i Matteus evangeliet kapitel 16 och från vers 24. När han berättar Herren, om man vill följa honom ska förneka sig själv, bära sitt kors och följa honom varje dag. Mina vänner, kärleken är störst. Ingen har större kärlek än Jesus Kristus. Varken du eller jag har större kärlek än vår Gud. Det finns inte det här. Det existerar inte. För Gud är ensam, fullkomlig, obegränsad, allsmäktig. Och han kan befria dig genom sin kärlek. Han älskar dig och mig. Han kan befria oss från vår egoistiskhet och själviskhet. Han kan befria oss att vi inte springer efter världsliga begär och ögons begär och köttets begär som fördärvar oss. Materialismen kan inte rädda dig. Du kan ha vem du vill här i världen. Vilken partner, vilken pengar du vill, oavsett vad du åstadkommer. Men det kommer inte rädda dig. Jesus Kristus är den enda som kan rädda dig. En dag du kommer lämna allt och du kommer lämna till och med din kropp som kommer gå ner till graven. Har du aldrig tänkt på vad du ska hamna efter döden? Kärleken är störst. Gud genom sin ofattbara kärlek, han vann våra hjärta. Han vann våra hjärta. Vi gav av våra liv för Kristus Jesus på grund av hans kärlek. Han som gav sitt liv för oss på korset. Vi ger vårt liv för honom. För han räddade oss genom denna kärleken. Vi är inte tvungna att följa Gud. Vi älskar honom, därför vi följer honom. Vi älskar honom, därför vi lyder honom och underordnar oss hans ord i Bibeln. Vi älskar Jesus Kristus därför han älskade oss först.
Vi hatar synden på grund av Guds ofattbara kärlek, men vi älskar alla människor. För Gud är kärlek, han älskar alla människor, men han hatar synden. Bibeln säger klart och tydligt, mina älskade, ingen homosexuella, ingen sexuell och omoraliska, ingen drinkare eller handlig eller tjuvare eller hycklare eller knarkare, ingen spelberoende, ingen okultism, ingen fientligskap, ingen som bär på sitt hjärta bitterhet eller hat emot någon människa eller mot vår Gud, ingen avgudadyrkare eller högmodiga eller fega, skändliga, förtalare, ingen av dem, och ingen pedofili, och ingen sådana som håller på med kriminalitet, ingen av dem kan ärva Guds rike. Man hamnar i evigen. Det är därför berättar jag det här för dig, min vän, idag. Idag, du kan bli räddad. Du har ingen aning om du vaknar i morgon eller inte, eller om en liten stund. Du har ingen aning hur länge du kommer leva här på jorden. Men jag vill bara säga till dig att Jesus Kristus älskar dig och kan rädda dig. Han kan befria dig. Men om du dör i dina synder, du kommer hamna i evig eld. Du vet inte vad kärlek är utan Jesus Kristus. Du springer bara efter din lust och din begär. Köttets begär och lust och massa känslor är inte kärlek. Den sanna kärleken är självaste Gud. Och utan honom, utan att du tar emot honom, du har ingen aning vad kärlek är, för att du är blind. Och djävulen har blindat dig och blindat ditt sinne och bundit dig på grund av dina synder emot Gud. Och du lever som ett slav. Alla är inte Guds barn. Guds barn är de som är födda på nytt. Bara de som är födda på nytt är Guds barn. Resten är djävulens barn. Alla som lever i synd är djävulens barn. Alla som lever i orättfärdighet är djävulens barn. De som underordnar sig Kristus Jesus, dessa är de sanna Guds barn, Guds söner och döttrar. Det står om dem i Bibeln, alla som leds av den heliga ande är Guds söner. Detta du kan läsa också i Romarbrevet kapitel 8. Jesus kan ta emot dig på ett villkor. Ja, på ett villkor. För han tvingar inte sig på någon. Om du vänder om från dina synder och bekänner dina synder och ångrar dig och tar emot Jesus Kristus och låter Guds heliga ande föda dig på nytt, och du låter dig döpas i Fadern och Sonen och heliga andes namn, du ska bli frälst och räddad. Om du vägrar, du kommer bli dömd. Valet är ditt. Amen. Jesus Kristus älskar dig, min vän. Han älskar alla människor. Det finns ingen person som Gud inte älskar. Han har skapat varje människa. Han har sammanvävt varje människa i livmodern, beskriver Bibeln det som. Han har alltså skapat dig, du som går runt här. Du är skapad av Gud och du är älskad av Gud. Men människan har, sen syndafallet, en fallen natur. Sen människan föll ifrån Gud. När man tog emot lögnen att man skulle bli som gudar, när man åt utav frukten. Nu blev inte människan det. Nu är vi istället i frånskildhet ifrån Gud. Om du inte tagit emot Jesus Kristus och fått relationen med honom genom det Jesus gjorde på korset. Det finns bara en väg till relationen med vår Gud. Och det kostade honom ett ofantligt pris för att kunna betala för vår synd. För Bibeln säger att alla har syndat och gått miste om härligheten från Gud. Alltså alla har syndat. Och det var det Jesus tog på sig på korset. Han tog allas synd i sin kropp och offrade den. Och sedan uppstod han på den tredje dagen. Vår Herre och Frälsare är inte i någon grav. Jesus är uppstånden. Han är uppståndelsen och livet. Och du kan ta del av den här uppståndelsen.
det nya livet i relationen med Gud tack vare Jesus Kristus. Men som jag sa, alla har en fri vilja, eller vi är skapade i Guds avbild och vi har en fri vilja, rättare sagt. Och med den här fria viljan så får du välja. Du får välja om du vill vända om och ta emot det Gud har för dig. För som sagt, han har skapat dig, han har format dig, han har en plan för dig. Men i med synden så är du en brottsling, du är i uppror, du är i frånskildhet ifrån Gud. Och han kan inte, för att han är en rättvis Gud, vara i relation med dig. Men Jesus Kristus tog det straffet som du förtjänar och jag förtjänar. Som det straffet alla människor förtjänar. Så att du kan ta del av hans rättfärdighet. Bli klädd i den. Och då finns det bara en väg. Det finns bara en som kan se till att du blir klädd i rättfärdighet. Och det är genom Jesus Kristus. Men du har ett fritt val. En fri vilja. Gud kommer inte tvinga dig. Gud är kärlek. Och det är inte kärlek att tvinga någon. Han kommer låta dig vilja, eller välja. Men han vill att du ska bli räddad. Helvetet är inte fyllt. I helvetet finns inte människor som Gud inte älskade. Utan Gud älskar alla människor. I helvetet kommer det vara människor och är människor som tackat nej till Guds kärlek. Som valt bort Gud. Det är alltså du som får välja. Antingen så fortsätter du efter den breda vägen, den som leder till fördärvet. Fortsätter att vara en slav under synden och djävulen. Eller så vänder du om till sanningen och blir befriad. För den här världen talar om att människan är god. Den pratar om att vi går ju inte att göra, eller att... Jag pratade med en idag som... Hon hade så svårt med att förstå varför hon skulle behöva Jesus. Hon hade svårt för att hon såg sig själv som en god person. Och det är det här som är problemet för så många, att man ser sig själv som en god person. Och därför behöver man inte Gud. Men alla behöver bli frälsta. Alla behöver ta emot förlåtelsen. För Bibeln berättar om vad människan är i nu. Att hjärtat, människohjärtat är obotligt sjukt. Att det är bedrägligare än alla ting. Vem kan förstå det? Alltså att människan bedrar sig själv. Att trots att man är i synd, att man är i hat och avund, i bitterhet och svartsjuka, i lögner, i sexuell omoral, i homosexualitet, i droger och missbruk, i avgudadyrkan. Trots att man är i de här sakerna så ser många sig själva som goda. Men det finns bara en som är god, och det är vår Gud. Han är fullkomlig. Han är helig. Han kommer inte se mellan fingrarna med synd. Han kommer döma syndare på domedagen. Men det finns ett sätt för dig att få det du aldrig haft. Det du var menad till. Att kunna älska Gud. Att kunna älska din näste som dig själv. Att till och med kunna älska din fiende. Och det går bara på ett sätt. Genom Jesus Kristus. Vänd om till honom, min vän. Han älskar dig. Han är en bön bort. Ditt beslut bort. Be till honom. Han vill uppenbara sig för dig. Men han lämnar det till dig att söka honom. Jesus älskar dig, min vän. Amen. Thank you.
Jesus älskar er och kan rädda er. Tänk efter, vad ska ni hamna efter döden, min vän? Varsågod mina vänner, Jesus älskar er. Ni kan bli räddade. Det är klart, för att du har onda andar i dig. Du har onda andar. Jag är fri, jag har den heliga anden. Du är inte född på nytt. Om du inte föds på nytt, du fortsätter att leva i synd. Ja. Ska jag stoppa ner? Ja, det är lite. Kanske kan torka den när den blev blöt. Jesus älskar er och kan rädda er, mina vänner. Salam. Är du gifta mig med någon? Kanske jag har formbarn. Har du stängt av den? Du har inte ens stängt av den. Ja, jag tror på det. Nu kan du bara ställa in det som ställer. Annars skulle inte jag se dig komma tillbaka. Jag kan hålla den här. Så att du, ah, okay. Ja, men det är okej. Jag visste inte att du kunde... Det är bra att du kunde lägga den där. Jag ska kunna hålla den. Ja, han har... Tack för att du har redan skrivit mitt namn i din levande kristen. Amen. Gud välsignad. Ser du när hon kom? De blev här framför dig. Jaha, ja. Kolla, jag borde ha kollat på min andra jacka efter de här breda som är så här. Men det missade jag. Men då är jag skriva en påminnelse om detta någonstans. De kom för att de ska plocka en som har alltså snattat något. Eller så hjälper han honom, för jag såg att de tog fast det. All ära till Jesus. All ära till Herren. Han är buddhism. Ja. Han är emot oss. Men väl, det är för honom. Det är för honom. Ja, han är emot Jesus. Alla buddhister, de behöver Jesus också. De lever i, tack, de är så stressade efter allt som sker i världen. Och
det är massa prestationer. De bara springer iväg nästan. Det är inte alla, men alltså, många av dem. De förstår inte att deras liv kommer att ta slut här på jorden en dag. Det är otroligt. Jesus älskar dig, min vän, och Jesus kan rädda dig och förlåta dina synder. Tänk efter innan du ser döden. Hur har det gått för dig? Han gjorde ett vackert jobb. Ja. Mått verkligen för det här för att jag skulle bli bra för Herrens ära. Jättebra. Ja. Jesus älskar dig att han kan låta dina synder. Tänk efter, vad ska du handla till dig? Kom, bro. Jesus Amra. Jesus Goitai, halleluja. Har du bilen hemma? Tack för dig. Tack för dig. Tack för dig. Var kommer ni ifrån? Var kommer ni ifrån? Va? Kurdi? Kuchi Sorani tu? Tarkichi Slemani? Slemani tu? بخير بهاي ويت يا كان يا كان يا انجيلي فيروز اوكي فحافي يسوس انس كاني انا ما صار اوكي اه ما انت انا فوق انت وشكت لين على البلاط لين على البلاط لين على البلاط Jo, man får det. Det är en allmän plats. Om man inte vill det, då kan man gå härifrån. Det är en allmän plats. De kan inte respektera det. Det är helt sjukt. Antingen är de okunniga, eller de kan inte liksom... Alltså, de vill inte förstå det här nästan. Jesus älskar er och kan förlåta era synder. Jesus vill inte att ni ska hamna i evig eld, mina vänner. Han kan rädda er. Only Jesus can save you. What you would mean, Vanna? Jesus said, scary, you can't read that. Hello, spring, everybody. Say, are honey little teeth? Ni har inte det? Vi ska skicka. Va? Ni bryr er inte om era liv? Har ni aldrig funderat på var ni ska hamna efter döden? Du vet att du säger sanningen, va? För om inte du vänder om från dina synder, du kommer vara där. How are you? Good? Good to see you. Har ni lite tid, mina vänner? Nej, det har jag inte. Så du bryr dig inte om du ska hamna efter döden? Och inte vad meningen är med livet? Okej, okay. Så varför lever du då? Vad är det du strävar efter när du ska lämna allting en dag? Det där hjälper inte dig, min vän. Det är inget svar. Jag tänkte, det är lika bra att ta bort det där. För att det blåser så mycket, oavsett hur man lägger den där, det blåser. Så det var det. Daniel, kan du komma, bror?
okej. Okay. Ingenting, det är lugnt. Jag tror vi behöver vad heter det? De här som du har i väskan. Så kan du hålla det här så jag tar fram dem. De här är inte gjorda för att man ska ha dem ute, det är det. Ja. Men de är inte för att man ska ha dem här ute. De är gjorda för att man ska ha dem i butiken, i centrum och sådär. Det är därför de håller inte så mycket och de blåser. Det är inte så att de inte flyger iväg. Jag har ställt dem där. Kan du hålla den? Tack. Ska vi ta och kanske avsluta filmningen? Har vi för tid? Ja. Men det är okej. Vi kan ju typ avsluta filmningen så kan vi... Vänta. Ja, oh, tack. Bra, du såg det. Tack. Vi kan ta och avsluta filmingen, typ. Fortsätta en liten stund utan och sådär. Så får vi se. Men vad tycker du? Ska vi fortsätta? Vi fortsätter en liten stund. Okej, okay. Kan vi göra. Där. Okej. Okay. Det är farabi, va? Det finns ingen chans att säga förlåt till Jesus. Jesus älskar dig, Jesus älskar dig, Jesus älskar dig, gör som du vill. Du tar konsekvensen för dina val. Alla tar konsekvensen för sina val, så är det bara. Jesus ska rädda dig, Jesus ska rädda er, Jesus älskar er. Vad är meningen med livet? Vad ska ni hamna efter det? Vilsna, stoltheten, en dag kommer de att inse, men hoppas att de gör det innan det blir för sent och de går förlorade.
Ja, vi tackar Herren för ännu en evangelisation. Uppmanar er bröder och systrar att prenumerera på kanalen. Att sätta en tumme på notifikationsklockan. Ge en like. Och sprid så att fler kan komma in i Guds rike. Amen. Vi tackar vår Herre för hans nåd och hjälp som han hjälper oss med att förkunna hans ord och vittna om hans ofattbara kärlek, om att det inte är sent att människan kan vända om. Halleluja. Som det står i skriften: bli styrkta i Herren och hans väldiga kraft. Det står till sist: bli styrkta i Herren och hans väldiga kraft. Till sist: bli styrkta i Herren och hans väldiga kraft. Var beredda och var inte rädda, mina älskade syskon i Kristus. Var ivriga i bönen och var välsignade, halleluja. Och om det är första gången du ser mig och du har tagit emot Jesus, det kommer att vara en bön på slutet, du kan be den. Det är inte bara att säga det, utan att mena det. Att du förstår att du åkallar Gud av hela ditt hjärta. Och om du åkallar Gud, säger Gud i Bibeln, om du åkallar honom av hela ditt hjärta, du kommer att finna honom. Han vill rädda dig, han älskar dig, han vill förlåta dig. Han vill inte att du går förlorad. Må Herrens frid och nåd vara med er allihopa i namnet Jesus Kristus. Amen, amen, amen.